att gå vid Luleå centrum. Så att här har man gått en hel del på väg till ett affärsmöte eller så. Som ni börjar förstå så är ett av mina största intressen hur jag kan utveckla olika företag med hjälp av att sälja och leverera rätt tjänster. Jag tror att jag har en entreprenör som tickar i mig och jag vill se andra företag blomstra.